du bara sitta still. Sitt still bara. Jag har inte massor att garantera. Bara vänta ut. Ställ lite vänster, lite höger. Sitt still. Vänta lite, vänta lite. Vänta. Vänta. Och ben. Easy peasy. Perfekt. Så andas du själv. Och kom fram, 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 fram. Nu. Så andas du lite själv nu. Känner av. Så organiserar du med skänken på plats. Kolla på bommen. Och nu är det 6 språng däremellan. Lite fram. Lite fram. Lite fram. Bra. Och flyttar ut. Kolla bakre bommen. Boxen. Bakre bommen. Nu. Andas. Släppa lite grann. Helt avspända mjuka händer och armar. Tänk på vad du vill göra efter. Bra. På ett djupt sätt. Det är jättebra, Amanda. Ett varv på volten. Lättar upp sitsen. Och vad möter upp innerskänket. Lättar upp, det betyder att du går upp i lätt sits. Exakt. Nu. Det är bra där. Då tar vi upp den här också 2 hål.